tycker om det förresten? Oh ja, den är ju jättefin. Va? Försvann du eller vad är det för? Du körde rakt ner i havet. Va? I så fall har vi någon sorts desinkfel för att jag inte är i närheten av havet. Det kan du helt klart se på inspelningen sen att du kör rakt ner i havet. Oops, oj, oj, oj. Då missar du fortfarande på vägen. Ja. Där kommer jag. Ser du att jag kör ner vattnet igen? Japp. Men först så körde du upp för ett träd. Okej. Okay. Det till och med gör något väldigt dumt. Okej. Okay. På min skärm är snart tillbaka till vägen. Det är på min också. Okej, okay. Så är det bra. Yes. Du ökar i farten lite grann. Fortfarande bra. Det är fort... Ja, okej. Okay. Nu kör du av vägen, men, nu spanar jag tillbaka på vägen, så är det lugnt. Nu okay. Backar du in i, i bron till. Nej, det har jag inte gjort. Jag kan neka allt. Okej, okay, men vad gör jag nu för något då? Kör långsamt på bron. Och nu spanar du, och nu kör du jättefort på bron. Nu kör du rakt! Ja. Checka till. Kör det. Funkar inte. Men vadå? Nej, eller det hände ingenting. Wow. Nej, vi puttar inte vattnet. Okej. Okay, hur... Det är lugnt, det fixar vi. Vi har en tank. Har vi? Ja, där är den. Okej, okay, då så. Det här gick inte som jag planerade. Snygg flip. Okej, okay, vi försöker igen då. Nej, vänta, jag ska försöka. Alltså jag känner lite grann att... jag tror att det här spelet skulle kunna vara ännu bättre med en öl av mig. Ja, det behöver man nog. Nu tar vi oss ut till Mile High Club då. Ska vi spana ett jätteplan eller någonting? Det gäller en attackhelikopter, det funkar också. Jag har röstat för jätteplan. Oh! Det var inget jätteplan. Jag tar pilot nu. Stå på det. Det där kunde gått bättre. Jag får säga att det här kan bli... Jag menar, visst går de fly i starten och flyger upp och ner i det spelet, men ett stort passagerarflyg går upp och ner i och en bro. Det var vissa problem, tror jag. Japp. Det kan bli... Ska vi försöka bärga den, eller? Hur tänkte du? Ska vi... Vi kör samma grej som på andra sörren där. Vi bärgar den med ett annat jetplan. Åh, oh, nej! Vi köper en båt. En båt. Sån här transportbåt. Okej. Okay. Jag är väntad på båten, så ska jag bräkta båten med planet. Jag har ingen aning om vad som kan vara en transportbåt här. Är det någon starkare båt?
Nej, planet försvann. Ja, det försvann. Too late. Så man kan inte spana flera då? Då skulle du spana på den. Jag har det därför. Ja, okej. Okay. Men vi gör så här. Nu tar vi planes. Vilken var det du tog? Du tog en... En airliner. Airliner. Det är lugnt. Det här fixar vi. Yes. Lyft nu då. Jag försöker. Min ringen sitter fast i din båt. Jaha, är det ingen fördel alltså? Skönst att vi kunde se Fat Coming. Nej, det var ju fullkomligt. Vilken chock, logisk alltså. Situation tyckte jag. Ja, alltså. Chockerande. Då. Så, nu är det kämpa. Play. 99 will have to be glued back together. In hell! Den sitter upp va? En till åt den andra. Eller? Sitter upp? Den sitter faktiskt ihop. Knappt på ena sidan, men ja. Nej, men den... Ja, kanske ett snett forward. Nej, men... Nej, inte det. Andra hållet. Då. Ett till. Så. Ja, men... Det blir ganska bra. Yes. Men det är ju passande taket där uppe liksom. Så det är ju... Bra. Försök nummer 58. What? Det går! Vad hände?